Marcus, en dubbelseger och Michigan Brew, han var ju precis så där häftig att köra som du ville att han skulle vara. Ja, verkligen. Det var lite så här små trög. Han väntar på vad jag ska säga till han. Och sen på upploppet så sa jag till han och då direkt så tog han greppet. Så att, han är jätteskön att köra. Ja, det krävdes inte många steg in på upploppet innan han hade kopplat grepp. Nej, utan han gjorde det väldigt direkt när jag sa till han. Och, sen är det liksom lite svår då att veta hur mycket man har. För att som sagt, han springer liksom och lallar och bara väntar. Men jag litade på att han skulle ta tag i grejen och mösa till honom, och det gjorde han ju. Om man håller ett extra öga på honom så är det som du säger, han vinglar till lite mellan. Ja, exakt. Vi var på väg ut i tredje här, 1300 kvar. Det var lite onödigt. Men du, från start då, hade du liksom bestämt dig att ta en position och sen avancera framåt? Nej, alltså det var nu när favoriten galopperade. Så körde jag framåt direkt, för att då var väl tanken att jag kanske kunde få gå till ledningen. Men det fick jag inte, och då var det väl bara att lägga sig lugn utvändigt, och det passade väl ganska bra också. Vad ser du framför dig den här säsongen med Michigan Brew? Hoppas han fortsätter att utvecklas, och precis som du såg också, han springer vinglar och far lite sådär, så att jag tror att när han slipar till sig ordentligt så då kan han nog vara med i något, kanske någon årgångslopp. Spännande, stort grattis till det. Tack.